Man ska definitivt inte klicka sig vidare på det här, utan man ska ignorera och ta bort det. Det är alltså det här sms:et det handlar om som ser ut att komma från polisen och uppmanar dig att trycka dig vidare på en länk som ser ut att vara Tullverkets. Båda är falska. Vad vi vet är ju att om du klickar dig vidare här så kommer du att bes att ge ut en kopia på ditt pass, en selfie på dig själv och dina personuppgifter. Bedragarna har redan personuppgifterna till de som får meddelandet, något som förbryllar polisen. Ja, det låter ju väldigt konstigt att det här skulle vara ett vanligt ID-bedrägeri, alldeles för avancerat sätt för att komma över informationen. Så i värsta fall så kan det naturligtvis röra sig om att de vill tillverka falska pass då i ditt namn. Och vad falska pass används till, det är ju allt möjligt om jag säger så.